Kanslihuset i Stockholm. Här inne finns en hemligstämplad promemoria som förre rikspolischefen Carl Persson lämnade till dåvarande statsministern Olof Palme. Det var den 21 augusti 1976. Ett halvår efter Peter Bratts artikel kommer Studio S med ett granskande reportage där man visar hur de prostituerade i Doris Hopps lyxbordell hade haft kunder i samhällets toppar och att justitieministern varit en av de kunderna. Den så effektiva dementimaskinen är på väg att braka ihop. Och när en riksdagskvinna från Centerpartiet till slut lyckas få frågan ända upp i riksdagen står det kö långt ut på gatan. Jag och sedermera även justitieminister Sven Romanus tog del av innehållet i promemorian. I en passus där omtalades att bordellmamman uppgivit namn på kända kunder som hon skulle ha haft. Några exempel angavs. Och jag kunde på rak arm konstatera en direkt lögn. Jag fann nämligen att mitt eget namn var med bland de uppgivna kunderna. Det är bara illvilliga rykten. Då ska man inte av någon slags feghet och rädsla sätta igång med stora utredningar och medborgarkommissioner. Snus är snus och strunt är strunt, om än i polisiära promemorier. Det är den enkla sanningen. Och därför så fann vi, efter att ha noggrant tittat på materialet, inte någon som helst anledning att falla undan. Herr talman, politikens uppgift, det är att förbättra samhället, att kämpa för sin övertygelse, att tjäna människorna, och det ska vi all slidret och all sladdret icke glömma. Jag kunde då, jag var inte så gammal. Jag kunde inte föreställa mig att före detta statsminister som Palme, att de kunde ljuga på det viset. Och dessutom för en så jävla usel sak, som att de då i många år skulle haft en justitieminister som rände runt bland prostituerade. Och dessutom hade kommit med förslag till sexualbrottslagstiftning där man i stort sett skulle avkriminalisera koppleri och göra det till någon sån där fri förhandlingsfråga. Ta bort lovlighetsgränserna, alltså öppna fritt för pedofiler och avskaffa incestlagstiftning och sånt där. Sånt där som idag, där bara skuggan av en sån misstanke kan fälla en hel regering. Men det, jag vet inte, i USA så hade ju då skallarna regnat på dem där, va? Ja, men de hade ju varit politiskt döda hela högen, va? Men inte här, alltså. Om det hade hänt idag då? Ja, idag hade ju, då hade det smält tvärt, va? Men nu var ju faktiskt inte sossarna regering då. De hade ju gått året innan då, men det hade ju naturligtvis, hade en sån som Palme hade varit politiskt förbrukad för evig tid, va? Och Geijer och naturligtvis alla runt omkring. Hans Dahlgren skulle ju aldrig i helvete ha blivit ambassadör, va? Hans Holmér som polismästare, otänkbart då. Att det hade, som sagt, det hade varit en massaker på dem. Däremot tror jag faktiskt att Tormin hade klarat sig. Av det enkla skälet att han var oskyldig. Ändå inte räcker för att ta bort misstanke. Nej, det höll jag på att säga. Det är möjligt att trots allt fortsätter. Möjligt att denna bordellmammas uppgifter tas som mera goda än mina uppgifter.